Jag vet att du sedan flera år har vänt journalister ryggen. Men jag ville ändå ställa frågan om det skulle vara möjligt att få träffa dig. Quick dömdes för 8 mord. Men han har erkänt säkert ett 20-tal till. Hur är det möjligt att dömas för mord när man inte ens vet att ett mord har begåtts? Vi ska rota lite i det här, förstår du? Ska kolla runt lite? Nej. Jo, nej. Jo, för då... Nej. Allt är hittat. Vad är det exakt vi letar efter? Bevisen. Jag vill bara se riktiga bevis. Om du vill komma ut så trycker du på den här. Då kommer vi snabbare än du vill blinka. Du har ju sagt att du har begått 30 mord. Men det finns inga vittnen, ingen DNA, ingen teknisk bevisning. Vem ljuger? Å andra sidan vill jag inte vara delaktig i mörkläggningen av en rättsskandal. Han är skyldig, han ljuger. Han måste mörda igen. Bevisen mot Farran är solida. Borta Farran. Borta Farran.